I fjör får du 4 skotar om man I fjöruna måla skuren tja Eddie. Tar fingo lova sar 100 kronor I parst för detta arbeid. 100 kronor parst för det, skit gott. Tar kom så en åmadlig steg här där skulle få penslar och maling från Eddie. Eddie säger skulle bara för om. Här var ungen Eddie. Det var bara skuren. Bara en skiten gammal skurur. Kvar Eddie? Jag vet inte. Han säger han skulle vara här. Kom bara in. Lite visste jag så luttle skautar kvart och Eddie hej plan. Eddie hej tentra en 20 000 watt kompressor vid 1000 bar. Du skulle få 500 kronor parst hvis du kora kompressorslanken i raverroller tjommer. Det som Eddie ikke visste var kompressoren var 1000 bar om sekunder. Der fikk du skautane visste du ikke bedre, så der korte kompressoren inn I anus tja Eddie. Det var sånne kraft da at raverroller tja Eddie skrattna I allan veien I anna rydgen, og Eddie fikk punkt